Accelererad tidszon den här hösten. Fick mejl från Emma Bolin i Onslunda. Onslunda. Evilville. Låter ju mer spännande. Zombies och sånt. Emma bad mig i alla fall att hälsa till hennes pojkvän och till hennes pappa. Och Cecilia i Umeå skriver: jag vill hälsa till mina råttor Ben och Jerry, som är världens bästa, mysigaste pojkar. Ja, det finns många olika sorters kärlek. Programmet sponsras av Lån till schyssta villkor från ikanobank.se. I'm staying. Glöm tidiga kvällar. Håll din hud fräsch. Ge den omedelbar energi med Skin Energy fuktkräm. Nivea for Men, stolt sponsor av 3 kronor. Låt aldrig din fru hitta Zalando.se. Skor, kläder, väskor. Och värst av allt, frakt och retur är gratis. Zalando, skor och mode på nätet. Hej, Hans Wiklund från Viasat Film här. Det stannar inte där. Ni kan också följa mig på Twitter. Det heter H. Wiklund. Dessutom Facebook och i programmet för oss. Tell me, where did you train? Oh, God. My skills are based more on experience than formal training. Oh, fascinating. Where'd you learn to cut? Your mother's vagina. Weeds, söndag 23.00 på sexan. Följ med till en värld där fantasin inte har några gränser. This is gonna be one. I think it's pretty creepy. Vem har vad som krävs för att vinna? She's truly frightening, a good phobia. Face off, söndag 19.00 på sexan. TV10 är bara ett par knapptryck bort. Gör en kanalsökning redan idag. Dags att ta avsked då? Nej, inte du och jag. Jag blir ju kvar här på sexan ett tag. Vad jag vet i alla fall. Men Anger Management, det är ju säsongens sista ikväll. Programmet presenteras av Fisherman's Friend, strongly comforting.